bakom en start för Gunvalsson. Nu är det tajtare, men det är väl Gunvalsson. Nej, de kommer att runda där ute. Gå ut i kanten. Var har vi? Eva Karlsson är på den andra. Mia Fjällström, ja. Holmstig bara nere på en tredje plats just nu. Ja, det är jobbigt där ute från sjätte spåret för Holmstig. Men uppe på en tredje plats då tar det Bjarte på Eva Karlsson. Långt ut för Fjällström. Fjällström flyter ut och understyr kraftigt. Gunvarsson som behöver poäng kommer att attacka om andra platsen är också Holmstig. Vi kikar någon gång in i kanter utav Karlsson, men Karlsson håller tätt. Se då, fortfarande Fjällström, Karlsson, Holmstig. Holmstig på ytterkanten i velodromen då. Försöker rida luckan där och kunna utnyttja att komma på utsidan. Nej, lyckas ju heller inte med det. Eva Karlsson går riktigt hårt in i hårnålen där, men fick styrning på grejerna och släpper inte Caroline Holmstig förbi sig när det är slut på det sista varvet, så är det fortsatt Mia Fjällström som är fram i ledningen. Vi har Eva Karlsson på en andra plats, Caroline Holmstig på tredje, Anna-Karin Bandrot på fjärde och Anna Gunnarsson på en femte plats. Ja, vi hänger ut målflaggan, de är ute på sista varvet då. Fjällström, Karlsson, Holmstig. Och det är fighten om andra platsen. Holmstig visar hela tiden att hon vill åka fortare. Försöker att komma förbi det, men hittar ingen lucka. Utan det är fortfarande Karlsson då som håller andra platsen in i velodromen. Inget alternativ spår, eller alternativspår, inget alternativt spår väljer Holmstig att köra. Han ligger där bakom och analyserar. Nu då kommer attacken utav Holmstig upp för backen här. Nej då, Karlsson är bra med. Fjällström och Fjällström. Livsäget kör ner. Fight in på linjen här. Det är Karlsson, Holmstig. Och så har vi Palmroth då på en fjärde plats. Ja.